Kapitel 12. Jag fick en kojplats i turistklass, övre däck, Gotlands AB Hansa som blev torpederad någon månad senare. Med avgång Visby klockan 22.00 till Nynäshamn för vidare befordran med tåget till Stockholm central. Där blev det några timmar väntan och så snälltåget till Göteborg. Väl framme gällde det att hitta ett ställe för natten. I informationen fick jag anvisning till Frälsningsarméns hotell. alldeles i närheten av centralstationen. Allt var ju okänt för mig. På hotellet fick jag ett enkelrum och något till livs. Klockan var nu 22 och jag hade varit på resande fot i ett dygn drygt. Jag fick anvisning till en rumsförmedling där jag sa vad jag ville ha. Ett rum i närheten av Norra Larmgatan. Arbetsplats LMC. En vänlig dam hittade ett anmält rum på Barningsgatan 12. Efter att ha orienterat mig på kartan låg det cirka 15-20 minuters promenad från LMC. Jag bestämde mig och fick adress Fru Nordin, två trappor. Jag var där vid 19-tiden, tänkte hon jobbar väl till klockan 18. Två trappor. Ringde en, två, tre gånger, men ingen öppnade. Jag stod där och visste inte riktigt vad jag skulle göra. Då öppnades dörren mittemot och en man kom ut, Sa, jag är portvakt här, Nordin jobbar nog till åtta ibland. Jag tackade givetvis ja till att stiga på och fick ett trevligt samtal med portvakten. Så hörde vi att det skramlade i dörren mittemot. Efter en stund ringde jag på och si, någon öppnade, men det var en ung dam. Jag sa vad saken gällde och då klarnade begreppen. Mamma kommer snart, jag är dotter, heter Margit och är på tillfälligt besök från Halmstad. Kom in! Så kom fru Nordin och jag blev installerad som hyresgäst. Förmedlingen hade ringt henne till matserveringen att jag skulle komma. Att hon fick två besök var en överraskning. Ja, så började första arbetsdagen på LMC. Jag undrade smått vad de tänkte på Gotland. Jag hade skickat ett antal vykort från Göteborg med några rader. Så träffade jag disponenten, trevlig man besökte verkstaden, hälsade på arbetskollegor, fick ut arbetsmaterial och startade dagen därpå, 8.00. Pelle Pettersson från Sävedalen blev den jag skulle samarbeta med. En trevlig och skicklig montör. Vi byggde rullbanor, svetsade tankar, med mera. LMC hade två mejerier i Göteborg. Arla, huvudmejeri, det låg på Norra Larmgatan. Bredvid verkstaden och så ett med namnet Direkt på Stämpgatan. Palle och jag var dit för att förbereda pannbesiktning. Där fanns en stor eldrörpanna friliggande. Eldades med en skjutstoker, sågspån och lite stybbartade kol. Mejeriet producerade nästan enbart konsumtionsmjölk som tappades på glasflaskor. Mjölken kom in till mejeriet med tankbilar från LMCs mejerier i Bohuslän och Västergötland. Nu gällde det pannrengöring och renovering av armatur och säkerhetsventiler samt matarvattensystem och, och så kontroll av Ångpanneföreningens auktoriserade besiktningsingenjör enligt Arbetsmarknadsstyrelsens lagbestämmelser. Jag hade varit med om det på de mejerier jag jobbat som maskinist. Vid 12-tiden stängde vi av eldningen, stoken blåste ner ångtrycket till noll och bottenblåste pannan Pelle började nedmontera armatur som skulle fixas och fyra killar från verkstaden skruvade av manluckan och började fylla pannan med kallvatten för att kyla ner den så att vi kunde gå ned i den och skrapa bort beläggningar. Hett som i HE. Vi låg i vattenytan i pannan och jobbade. Vattnet sänktes eftersom vi rengjorde pannytan och eldröret. Varmare blev det ju närmare botten vi kom med våra hackor. Vi måste upp och svalka av med allt kortare mellanrum i manhålet. En incident inträffade, en av grabbarna tuppade av och vi fick ett jäkla jobb att få upp på honom samtidigt som vi spolade kallvatten på honom. Han kvicknade till uppe på panntoppen. Vid tolvtiden på natten var pannan klar för besiktning och Arbetarskyddsstyrelsens besiktningsingenjör från Ångpanneföreningen tog över. När han lämnat godkänt stack maskinisten fyr och pumpade vatten i pannan. När ångtrycket var tillräckligt kunde driften vid LMC-mejeriet starta igen. Då låg en trött Gösta och sov efter arbetsamma timmar i pannan med hackan och pannstensskrapandet. Jag var inställd på att fira jul i Götet, men annat kom emellan. Blev kallad till disponenten som meddelade att det behövdes en maskinistvikarie till LMC-mejeriet på Orust, Vrälland. Det är ett normalstort mejeri, producerar rätt mycket konsumtionsmjölk till Göteborg. Ingen tveksamhet. Okej. Okay. Du kan följa med en av våra tankbilar som kör ut imorgon kväll. Jag hade varit med Sävedals-Pelle på ångpannejobb vid mejeriet LMC i Alingsås och i Stora Melby i Mellby, så jag visste vad det ville säga. Jag åkte iväg med den gula tankbilen med LMC's logo. hade packat lite grejer i en kappsäck. Värdinnan tyckte det var tråkigt att bli ensam, men dottern skulle komma. från Halmstad. Hon lovade vidarebefordra posten till Vrelands mejeri. Föraren på tankbilen var en trevlig göteborgare som berättade lite om Orustmejeriet och dess personal. Vi kom till färjan i Stenungsund som tog oss över vattnet till Svanesund på Orust, cirka 30 minuter. Sedan en slingrande väg till ungefär mitt på ön. Vi kom dit vid åtta tiden på kvällen. Mörkt som attan. Möttes av smörmejeristen Kjell Nilsson, en trevlig smålänning. Vi blev mycket goda vänner. Personalen var inakorderad i en bondgård alldeles bredvid mejeriet. Kjell och jag hade maten hos mejerichefen Karlström som jag också träffade, samt fru och hembiträde. Där var också Elmer, en släkting till frun som jobbade som mejeribiträde. En trevlig kille som döpte mig till Gotte efter Gottfrid som gick i serien Frukostklubben. Vidare jobbade två grabbar till och en tjej. De bodde hemma i närheten.